ändrar du hela då systemet. Då kan jag göra så här. Ja, det är ju en podcast, Sören. Jag slänger systemet och kanske till och med inte spelar den då. Kära vänner, tänk på vilken form den har. Och fundera inte, försök inte hitta för mycket hästar emot. Och jag tittar ju bara på de där två lopperna den gjorde. Alltså det var ju sjukt bra, som du, ni ungdomar brukar säga. Mm, ja, du har ju det, det är ju din förkortning på alltihop. Hejsan på er och varmt välkomna till Travkött avsnitt 154. Här går vi igenom Åbys travtävlingar den 27 maj. Och vi som gör det är Kristoffer Jakobsson och Sören Yngve Englund. Gunnar Yngve. Vi pratar mellannamn här. Ja, just det. Hur mår du? Vad är dina mellannamn då? Lars Olof. Ja, just det. Jag undrar om inte jag visste det heller. Ja. Hur mår du? Det är mycket bra, mycket bra. Hur laddar du inför Elitloppshelgen? Jag försöker ladda upp så gott jag kan och det, när det börjar så när jag nog var ordentligt laddad. Det är ju fantastiska hästar, det kan man inte säga annat. Är det årets bästa helg för dig? Ja, men det är det ju. Det är ju den före derbyhelgen kanske, och sen får vi väl plocka på några här nere. Storchampionatet och Åby, flera Åby. Olympiatravet tidigare har ju varit fantastiskt. Så att det, nej, det finns en, kanske en 8-10 sådana där helger som man verkligen ser fram emot. Mm. Och det är ju V75 både på lördag och söndag, men framförallt så är det ju hästarna och sporten som man verkligen dreglar över. En vanlig fråga den här veckan är ju, vem tror du vinner i Elitloppet? Ja, jag kommer till Aetios Kronos, så att jag tror mest på den. Men jag säger att det är som alla andra, att det är jättesvårt. Jag kan lika gärna ha en annan häst, men det är den jag känner mest för just nu. Varför känner du så mycket för Aetios Kronos? Jag tycker den utvecklas så fint och tar loppen så bra och har en ganska tuff matchning framför sig. Vart nere i Frankrike och gjort en del bra lopp, så att den är, det är kul med en femåring som är så ordentligt i kommande. Och så Ljusepojken som kör är väldigt rolig att följa. Vilket är ditt bästa Elitlopp? Oj, det var en jättesvår fråga. Kanske när Mid of Road vann med Torbjörn Jansson, för att mycket för att Ragnar Thorngren var med oss upp då till den arrangemanget. Vad sa du nu? Ragnar Thorngren var med, han fick en present utav oss. Vilka är oss? Ja, alltså det var oss i pressrummet i princip på Åby. Det var väl mest Leif Danielsson och jag som skötte det då. Men det var vi som hade Åby-tipset, så det var vi som var de som egentligen bjöd in honom. Men jag tror flera stycken var med och la sin slant till det. För han hade fyllt, det måste varit 70 det året. Eller möjligtvis om han skulle fylla 70. Men han fick det i present i alla fall. Så ni åkte buss eller tåg? Ja, eller? Oj. Bra fråga. Men det borde ju, det var inte tåg, det är jag ganska säker på. Det var nog buss helt enkelt. Vi löste in Ragnar då på det. Vi åkte alltid med ett Axvalla-gäng dit upp. Så vi möttes i Skara och så åkte vi vidare till Solvalla. Vi var 30 stycken ungefär där. 85? Ja, det var ju 1985, det vet jag säkert. Jo, men det är viktigt att det framgår. För att Ragnar var nog, han måste ha varit född 1915 och då måste han ju varit 70 det året. Ja. Härligt. Elitloppet alltså nu till helgen. Men ni lyssnar ju inte på det här för att lyssna på Elitloppssnack. Vi ska snacka om Åbys tävlingar den 27 maj. Det är V5 som är huvudspelformen. Och första start är 17.45. Och ni vet ju att vi är principfasta i den här travpodden. Vi pratar om det som står i programmet, och det som står i programmet är ju det första loppet. Det är ju lopp 1. Det är ett lopp som ingår inom juniorchansen, Lördegårdsinredens körsvensserie. Det loppet kan man ju inte spela på.
Och det blir ju lite svårt att hitta vinnare eller prata om vinnare då. Men det finns i alla fall två stycken kuskar som vi kan lyfta fram. Och de två är ju under 18 år då. Det är Alex Ritzman och Maja och Odder. Om jag får säga någonting om Axel Ritzman, så är en kille från Halmstad som verkligen brinner för det här och varit mycket och jobbat och hjälpt till hos Dan Widegren och är väldigt, väldigt intresserad av trav och hästar. Så stort lycka till Axel Ritzman i hans karriär. Sören, har du koll på Maja och Odder? Jag vet väl bara att det är Robert Anderssons dotter, va? Är det inte så? Det stämmer. Ja, det är nog det enda jag vet egentligen. Så har jag vet ju lite grann att hon har kört och är på gång i travet, så kan man säga. Jag vet inte så mycket om henne. Ja, hon både kör och rider och har vunnit många lopp inom ponnytravet och varit framgångsrik med det. Så stort lycka till säger vi till de två kuskarna som deltar i juniorchansen. Men vi går till lopp nummer två, Sören. Och lopp nummer två, det är ett lopp där hästarna Max har tjänat 15 000 kronor. Sen står de 20 meters tillägg då de har tjänat mer än 3 000 kronor. Anmält är i alla fall med Take Me Sober. En häst som jag såg i måndags på Årjäng. Det är ju täta starter. Treåringen Robert Berg, mamman Very Sober, har väl tidigare lämnat Miss Sober. Nu kan jag vara ute och cykla. Det är inte den där lilla hos Robert Berg, va? Ja, den tjänar ju 1,5 miljon, va? Ja, men den var liten i alla fall. Liten i växten. Man kämpade bra, travade bra. Framförallt så är det ju intressant att det är Fawkes som pappa. Fawkes vann ju Kungapokalen 2012. Mm. Och det var ju Magnus Sjödin, AB Tal på småhus, som ägde Fawkes. Då hos Åke Svanstedt. Mm. Så att, ja, den var tvåa i den raden som ser ut som en halvrad om man läser programmet då. Fick stryk av en god pest som heter Pinterest. Gick väl rätt så bra från ledningen. Men det var ju ingen deluxe-variant. Nej, du såg ju den live på Årjäng där, så du vet väl hur den ska värderas. Det vet jag väl inte om jag vet. Men ja. Här gillade jag 10 out of 10s mamma. Top ranking. Ja, absolut. För top ranking var efter en annan sån här Bosse Falsig häst som heter Good Looking. De avkommorna såg så jävla fina ut. Ja, jävla sa du nu. Ja, nu svår jag också. Så att den blir bra på sikt, det kan jag nog lova. Sen har vi ju André Eklund, fin form som kusk för dagen, och Sofie Aronsson vann väl även lopp som tränare för någon dag sedan och går så här smygbra. Legend VS, din tyskfull häst, den har kvalat på 16 blankt, Sören. Vad säger det dig? Jag har faktiskt tagit fram bilderna i min dator på den i det loppet. Den hade nummer 18 på varulocken. Ja. Blev trängd upp på staketet utav en annan häst i starten i det kvalloppet. Tappade en hel del, kom i fort i kapp och svepte gänget så att nästan Åke Svanstedt hade varit avundsjuk på den svepningen. Alltså det var på första varvet. Boom, sa det bara, så var han i spets. Och sen sprang den lite småkvastande in i mål ungefär 60 meter före fältet. Hur bra såg den ut? Jättebra. Alltså det är nog bara dåligt uppträdande emot den. Nu har den springspår med André Eklund, men om du säger som så att vill du ha någon häst i loppet, så jag tvekar ju inte 3 sekunder, så säger jag Legend VS är ju långt före de andra i grundkapacitet och kunnande. Sen ser vi att Nio Apulica, Red Orchid, mamma, trixande pappa, det är en halvsyster till Rackham. Det är bra grejer. Kristoffer Erikssons häst där. Ja, men spännande. Superkvalintryck på Legend VS i lopp två i alla fall. Nej, det var det. Vi går till V5 avdelning 1 i det tredje loppet. Och Behind Bars har vi ju sett på Åby tidigare. Det här var ju en snackhäst när den kom till Johan. Den köptes ju från Viktor Lyck. Jag tror den hade 2 raka segrar då. Sen har man spänt den berömda bågen under vintern med STL-starter. Och återkommer nu efter paus. Hur ska vi behandla det här var svårt. Behind Bars, Sören. Man ska nog behandla den på grundklass och den är hög. Så att jag tror ju att det är en klar tipset där i lappet. Ska vi inleda V5 med en spik? Är den så klar? Ja, det är mycket tänkbar. Det kan man faktiskt göra. Men
om man garderar ska man tänka på nummer 1 Joel VS med en brorsa till den där jag pratade om förut, liggande VS. Samma mamma. Och Fonseca som tog 5 raka där under början på året i Danmark och in rätt så finast. Den tog 5 raka segrar Fonseca? Ja, det gjorde han, det gjorde han. Vad är det för typ av häst? Ja, det jag vet inte riktigt. Det är ju den är ju svensk född så att den kommer ju inte och den matchas ju inte för danska derbyt, där får den ju inte vara med. Men jag tycker det verkar vara en mer eller mindre rejäl häst. Och så har de börjat, de har i alla fall testat jänkarvagn vid någon av segrarna så att den kommer nog med till det här loppet när de har framspå på 1600. Så Uberg kommer nog ha lite grann att köra med här. Mm. Men jag tycker ändå att Behind Bar ska vara favoriten, men garderar man på någon lapp ska man tänka på 1 och 6. Vi vänder blad till det fjärde loppet ju V5 avdelning 2. Untersteiner, Knight of Steel, gjorde första starten i Peters regi senast på Mantorp. Vad sa den starten, Sören? Jättefint intryck faktiskt. Lugn och säker start fram till så där tillbakadragen döden så tag i loppet. Sen körde han bara förbi sista 300 på ett mycket fint intryck. Ja, jag gillar hästen. Utseendet på hästen var mycket bra. Och det var nog en hel del sparat också. Vad möter den? Ja, det är väl den nyfödda Sauberflöte till exempel. Nyfödd? Nyfödd form kan man säga. För den var väl sovande sedan de första starten när det inte gick någonting. Så blåste den till ordentligt senast. Jag tror jag hade 12:03 sista 800 på klockan. Jag är nöjd med sådana speeder. Och så Henriksens där Helsinki Newport TF. Som väl såg ganska bra ut när den kom svepande runt fältet Maxvalla. Men galopperade 300 kvar som två. Jag vill ha lite uttalande om 9 Global Branding och 12 NLO. Den är född i Ryssland. Ja. Alltså det här är härligt. Ojepej Vinoir är pappa. Mamman heter Novaha. Som är efter Spaceship US. Det är alltså en stamtavla där man inte har hört talas om. Nej. Ingen av hästarna. Ingen, absolut ingen. Men den har alltså stått 16 segrar på 33 starter och tjänat 35 000. Ja, det kunde stå där hur många kaffeburkar han har tjänat egentligen. Vunnet. Det är ju inga priser alls. Det är ju synd, men nu kanske han kan tjäna lite grann i Sverige i alla fall. Men från nummer 12 och intrycket senast var väl inte vrålbra i alla fall. Det var det ju inte. Vilken är den bästa ryska häst du har sett genom tiderna? Sorrento måste det väl varit. Vad snackar vi då? Vi snackar väl 1990 ungefär, 92 kanske. Var påbjudan allt att starta. Var en fantastiskt fin häst. Gick nog mot Piskorar om någon start tror jag. Jaha. Och då vann den ju inte, men den var bra som 2-3 i flera starter. Och den var så finns att titta på. Om man nu ska överdriva så var det väl en av de snyggaste hästar man har sett. Och det är ju inte dåligt. Men det är en överdrift. Ja, lite överdrift naturligtvis. Men det är alltså, jag tycker nästan att han såg ut som Arras. Så att det är, ja, man får ta det som man tycker. Men vi som var med då vet ju att det var en väldigt fin häst. Och den mötte ju mycket bra hästar i svenska gulddivisionen. Behind Bars, bra i V5 1, V5 2, Knight of Steel. Hur ska man spela V5? Är det tråkigt eller troligt att man ska börja med väldigt få sträckor de två första loppen? Ja, så någon lapp ska man väl spela så. Och så kanske fylla på rätt ordentligt i några lopp och så kommer det väl kanske någon spikförslag till på slutet. V5 ja. Avdelning 3 går vi till. Det är ett roligt lopp. Det är Cruzado de la Noches storserie. Där ser ju proppen ut så här att det är högst 275 000. Men hästarna får ju ha tjänat mer pengar för prissumman räknas den 8 april. Så till exempel Tio Rut K har tjänat mer än 275 000 men det är efter den 8 april. Nog om det. Intressant startögonblick till 2640 meter. Det här loppet ska vi säga. 6 Allee Pride Gar, Kim Eriksson, 7 Ultraviolet, Bo Falsig. De hästarna har ju springspår och det är i alla fall de jag ser på förhand som de två favoriterna. Mm. Ja, jag lägger till Sanoy där också, Vejos häst. I mycket för att det gäller 2-6 också. Jag tror ju att den
kan vara den som är mer gynnad utav sista halvvarvet där. Vad grundar du det på? Ja, jag tycker ju att Vejos hästar ofta är starka. Och den här resten tror jag inte jag har sett alls botten på än. Så att det är inte på de andra heller förresten. Men ja, jag bara känner på mig att den är starka sista halvvarvet. Så jag säger nästan 8-6-7 där. Men jag tycker nog att man kan ha dem som är en bra, de tre som är en bra A-grupp. Och kanske inte behöva välja bland dem om man inte absolut måste för att man inte har råd att ta alla. Alltså nu snackar vi ju rymdlandningen. Men Twinkle Ladej. Ja, ja. Den var pigg hela vägen senast. Och gick bra för att vara den. Alltså spår 1, Kalle Stolte. Han brukar vinna ett lopp om året när det är lite varmt. Mm. Jo, det gör han. Det är en årstidskusk, Kalle. Ja. Kan man säga så? Han har dessutom vunnit lopp under Elitloppshelg med Nouvelle Pelle. Oj, oj, oj. Till var fin, var 137 gånger. Så att han brukar vara i form kring Elitloppet. Nej, jag tror inte den gav mer än 20-22 någonting. Nouvelle Pelle, det är inte det åtset du sa nu. Det var ingen 100-åtsare. Var det inte det? Nej, 20. Den hade nog gått mot Benny Palema på Axvalla precis innan där. Vart riktigt bra i fyraårslopp. Men nu pratar vi ju massa goja som hände för 15 år sedan. Men du, favorit i första, favorit i andra. Ska vi ta tre hästar i V5-3? Ja, om du vill lägga på någon fidus så tycker jag du ska göra det. Nej, men du är ju här för att rapa ut fiduser. Ja, absolut. Jag gillar ju nummer 5 där, för den kan en hel del när den är bra. Men just hur den är för dagen vet jag inte, men den är nog på gång så kan man säga. Bara gått ett lopp. Vann i alla fall på Axvallas trippeltrav där. Det är den som står 19 juli där. Är det den som har gått i spets några gånger? Ja, visst. Den har ett läge som eventuellt Jan Henriksson kan utnyttja till vinst där. Ja, just det. Det är den. Så jag outsider ungefär i alla fall på den. Alltså, The Bank on Broadway. Ja, där har du en till. Sen så varnar du för A Go Go Girl näst senast när Kevin Oskarsson körde. Det är 18 gånger fläsket. Mm. Sen vann ju den ett breddlopp. Och det var ett sånt juniorchanslopp som man inte kunde spela i. Nej, det är lite otur. Den hade vi inte gett någonting. Men du hade ett rätt så klar bild där ändå. Ja, att den vinner inom kort. Ja. Ja, vi målar lite. Ja, det kan man göra. Man kan ta någon lapp, kanske nästan allihopa. Du pratade även om nummer 1 som jag ju egentligen inte hade tänkt att sträcka. Men tar man alla så tar man ju med den också. Framförallt hade jag ju tänkt på Oséns här. Ja, precis. Bambi AF som det var. Den är struken. Ja, det vet jag. Han ringde mig i måndag och sa att den hade fått en smäll så att den inte kunde starta. Ja. Och då sa jag, det var ju synd för jag såg att det var bra läge. Ja, det var det verkligen. Och han hade trimmat ordentligt i jobben nu. Så att, ja. Oséns var nog mer påställd än vad jag var. Och jag var ändå rätt så påställd på den. Mm, Men nu, vi går till V5 avdelning 4, Sören. Det är ett storlopp. Här startar även V4-spelet. Det här är rätt så svårt på förhand, säger jag. Ja, det tycker jag också. Det är också en svår spårlottning där. Precis. Ja. 8 Elektra UR har ju spår 8. Och det är ju voltstart det här loppet. Lite inklämd där bakom ettan i starten. Är ettan en häst? Nej, jag har inget tecken på den som tyder på det, men den har ändå spår 1 och Jeppson, så att den kommer väl inte vara chanslös. Tar man många så tar man ju med den. Men den är nog ingen, det är nog ingen att spika, det tycker jag inte. Så bra är den inte. Vilka ska vi sträcka här då? Ja, de som har dåliga spår och har chans, det är ju nummer 10 Gala de Quattro och nummer 12 Sola Love som har tre segrar på de sista 4. Det är ju en stark statistik. Nu har ju Peter Untersteiner då, som tränare, han satt upp Johan på den och kör nummer 4 själv, och det är Stinas Place, och den ser väl också rätt så bra ut. Så att det är ett antal här, och springspår på Ninja Zone med Kai Widell som ju är nere och kör några hästar här, och det kan också duga. En annan som springspår är Simone Kogi. Mm. Körde snällt senast av Hanna Gustafsson i det loppet. Ja. Gick så där lagom bra över mål. För när de väl fick lucka var det för långt fram. 2 Jane Attack kommer från Björn Gopstall. Vad har den sagt till dig i Sverige starterna? Mm, formtecken senast i Örebro i alla fall. Tredje invändigt. Sent loss. Kom loss som sjätte häst. 300 kvar. Gick fort över upploppet som
som tvåa, men inte så fort så det liksom var nästa gång speed på den. Det var det inte. Kan man ha en nästa gång speed? Ja, det kan man definitivt ha, för det är de man letar efter när man tänker på sådana där hästar som inte alla liksom tänker på. Då ska man titta om de har en riktigt sån där dödande speed över upploppet. Men du, hur många sträckar vi? Kanske hälften nästan. Inte alla? Ja, det kan du. Jag säger inte nej till att ta alla i ett svårt lopp. Det är svårt. Många, ja, svårt. Ja, ja. Ja, absolut. Vi går till V5 avdelning 5, det är V4 avdelning 2. Broadway Sun gör lite mini comeback. Han var ju ute i V75 Champions där i februari. Efter två imponerande segrar så föll han, gick i spets då. Opererad för en lös benbit. Birkeland tror jag det heter. Ja, Birkelands fraktur heter det. Kommer tillbaka, kommer dra en hel del sträck. Omgångens stora drag under Paralympiatravsdagen från alla kunniga experter. Det var ju Milos Ganador, fick då dödens. Och det finns en hel del annat att prata om i det här loppet också. Kränk från en ordentligt bra spårlottning nu. 12-12 två gånger i sträck. Tror du på den? Nej, jag tror på nummer 4. Broadway Sun. Hur mycket tror du på nummer 4? Mycket, mycket, mycket. Vi ska tro på den ända till norska derbyt är kört. Så ska vi ska vara med till den datumet och så ska vi liksom summera det då och vad vi tyckte. För den ska vara med där som en av favoriterna. Tror du det? Ja, det tror jag. Tycker den är jättefin. Nu får vi se om den blir het nu med massa starter. Det vet vi ju inte, men i och med att han har opererat så kanske han har fått bort problem så att han kanske är lugnare utav det då. Jag vet inte riktigt. Mm, den möter ju i så fall i derbyt Flirting Diamond. Den vann ju V75 den 8 maj. Thomas Ubers fina derby. Hopp där också. Det är barfota runt om på Jackson VS. Adrian Colgini tar ut en femårig hingst efter Varen som heter Ardesio. Ja. Har du varit i italienska lopparkivet, Sören? Ja, det har jag varit. Tycker den verkar ganska bra. Förstår inte riktigt på den statistiken. Det är 37 starter. Så många starter har han inte gjort. Det är nog betydligt mindre. Jag tror det stod 22 på uppställningen på hästen. 22 starter. 8-7-3. Så att det var, den ska ha betydligt starkare procent. Mm. Segrarna finns. De är helt rätt noterade. Andra priset är rätt noterat. Tredje vet jag inte hur det var faktiskt med den. Men jag vill nog ta bort 15 starter där på den och så då får bli en helt annan procent. Mm, får så. Vi kolla upp det här åter det som? Ja, gör det. För att det är någonting som inte stämmer på den där. Jag tror de har helt enkelt räknat in alla gånger den har varit struken. Och det var bra många på under sin karriär. RD då den strukna. Hur bra är Broadway Sun i det sammanhanget då? Jättebra. Stora klassen säger jag för det här loppet. Det säger du? Ja, det säger jag. Jag går för den för att den ska vara en av favoriterna i norska derbyt. Så jag räknar med att Jörgen Sjöndersson har en riktigt fin uppsättning här. Han körde ju den som treare. De visste väl inte riktigt hur bra den var då. För det var lite lagom lågt körning på den. Och sen var den ju bombade han bara fram när Jorma körde den gången innan. Och då går han ju faktiskt 10 gånger pengarna. Det ska ju inte en sån här bra häst ge. Nej, någon gång i livet egentligen. Den kom ju från Gay Vegard Gundersen och den hade ju, var väl med i kriteriet tror jag. Det var den. Så att den hade ju vissa meriter. Alltså om man spelar liksom en väldigt rolig lapp så har 7 Prima Kaiser höjt sig. Ja men absolut. Allt är ju absolut. Relativt, jag fattar det. Men sett till vad den har gjort innan och vad den gör nu så är den rätt så mycket bättre faktiskt. Om man vill fälla Broadway Sun och tror att liksom Milos Ganador kanske liksom om det här skriket fortsätter. Nu är det ju V5 och då blir det ju inte lika medialt. Nej, det blir det inte. Som det blir när V75 och någon har sett någonting. Englund, vi går vidare till lopp 8. Det är Brisis Monteryttar-serien. Kort distans och autostart. Montelopp. Mm.
Och det här är lite kul, för både 3 Dolly Dream och 4 Princess Carmody, de är på samma gård. De håller till på Listaskogens stuteri vid Uddevalla. Är mycket på Hogan i travkamp, där just Per Henriksen håller till och kör fort. Det är ju även en OB-gård, så alla OBs B-tränare får ju träna sina hästar där. Dolly Dream har vi ju sett vinna mot hela på OB tidigare. Medan Princess Carmody är ju den, det säger jag, den är väl mest känd för, visst, den har vunnit lite lopp. Men Elova Prince heter ju pappan. Och det var ju alltså en son till Queen L som Lambert Asker började betäcka med. Och det är ju sällan de där hingstarna liksom lämnar någonting. Men den här har ju lämnat, det här är ju käckhäst. Nu går den ju bra. Ja, ja, ja. Men funnit det, formen ordentligt. Det är ju en kul story. Sen vet jag att du gillar Tio Captain Cook. Eller Coke. Men jag vet inte om jag gillar den i det här loppet, men... Vem gillar du här då? Ja, jag säger nog nästan nummer 8 där. IAO också på den i Montén här. Du brukar prata om speedprofil, och en sån tycker jag från Heaven It's Arda inte har. Nej, det kan man väl säga. Det är, jag kan inte säga att han har jättehög klass, det har han inte. Men det kan vara ett bra lopp här ändå. Starta på och vara med någorlunda mitt i loppet, och så kan han vara starkast till slut. Vem spetsar? Ja, det är väl 3, har inte 4 öppnat riktigt bra i sulken några gånger. Jag tror det är rusar typ på den. Ja. Den kan verkligen sätta nummer 1 också är ju sån där stabil häst. Mm-hmm. Så att den kan gå med till en bra placering bara på att den slår många som gör bort sig på vägen. Sen har vi Spectacular. Ja, den blir jag inte riktigt klok på. Vad sa vi nu? Jo, vi hade någon utländsk, någon fransk ryttare där. Ja, ja, det är en svår, mycket svår bedömning för mig. Jan Yblå som jobbar hos Björn, han körde även Jane Attack i den senaste starten som vi pratade om tidigare på Örebro. Den gick ju jättefint där, så att det gjorde han bra. Mm. Öppet mot hela upp. Ja, men det måste man säga. Vi går till nionde loppet, det är ett treåringslopp. 50 000 kronor väntar vinnaren, och det här är fan ett bra lopp. Säger jag, du lät otroligt opeppad. Ja, jag har inte riktigt gått igång på det här loppet, det måste jag säga. Men jag kan ju ändra mig och tycka att det är bra om man har gått i mål kanske, om jag får upp fina speeder på någon häst i loppet. Jag vet inte det, ärligt talat. Har du fångat vinnaren här, tror du, eller? Det har jag väl garanterat inte gjort. Asså. Men jag gillar ändå liksom unga, alltså unghästar, och så känner man igen lite... Precis. Man känner ju igen mammorna till och med, ja, några gånger. Rustico, det är väl en pizza. Det är väl någonting annat också, antar jag. Ja, det. Kan vara pizzeria till och med. Och har ju bara bokstäver. Barbie Toma däremot, det var ju en travmaskin. Svanstedt hade väl henne efter Lövgren, mamman till den här. Jula Princess har avkomman Jula The Bank har springspår. Och The Bank är ju en sån här hing som alla tyckte var sådär i Sverige. Så den skickades till Kanada igen, och sen börjar avkommorna springa överallt. Mm. Verkligen, så det kan vara lite kul att se. Colgini Eriksson från 4 av 5 jägershästar. Och Rampant är ju uppförd av Order by Stable. Det är Stefan Balassai, tror man uttalar det. Mm. Som är jättestor i USA och är otroligt skicklig på att föda upp hästar, så det är kul det. Sen var ju Ian Wright med i en, ja, det var den snabbaste öppningen i treåringslopp i Sverige i år. Det vet jag inte, men jag säger det. Det var ju 08 första 5 med Cavazzo Fin. Så hade du Peter, en häst som Robert Kerto hade fött upp från spår 1, som du trodde mycket på. Tears in Heaven. Just det, de just körde det. Ju våldsamt, ja. Och André, ja, men, var ju mitt, ja, emellan där med Ian Wright, ja, alltså in i svängen där gick det jättefort. Men den, ja, varannagångsbetonad, säger du. Den har ju galopperat. Så att det här loppet tycker jag ser kul ut. Ja. Men du har ingenting. Nästan alla lopp är kul. Nästan alla. Vi kan ju säga att nummer 6 Jula The Bank har ensam springs på Mauberg. Det tyder ju på att det är stor chans att han tar ledningen. Ja, nu är nästan spetsgaranti. Ja, det kan man också. Han är fin från springspår Uberg. Ja, absolut. Ja, här är toppkust. Drömläge, och loppet kan bli hemskt svårt. Det kan vara någon som smyger med bara och blåser till dem till slut. Mm. Men det, man behöver bara sträcka 9, för det är ju 9 hästar i loppet. Ja, om man spelar V4. Man kan ju titta på hästarna. Det kan man göra. Mm. Sören, vi har ju alltså snackat upp V5 och V4. Det är ju torsdag, men det är ju lite så här
snart kommer det Elitloppet ändå. Det är ju den här helgen alla snackar om i travet och i svensk travsport. Yeah. Och många som inte är så travintresserade blir ju det efter Elitloppet. Eller kollar Elitloppet. Yeah. I alla fall. Så att, men VFM man ser rolig ut tycker jag. Om man kommer rätt på den. Mm. Men det gör de väl kanske alltid. Har du tre vinnare att bjuda på om vi ska sammanfatta? Ja, det tror jag. Night of Steel tror jag ju mycket på. Ja. Så tror jag ju Behind Bars, det är så bra häst så att jag tror han bara vinner loppet. Och sen, jag kan inte gå ifrån Per Henriksens häst där, som Jörgen Sjöndersson kör. Broadway Sun, jag tror ju att det är en av derbyfavoriterna i Norge. Så jag säger den också. Men om de tre vinner, aha, så ger väl V5 75 spänn? Ja, 125 kanske. Kanske 125. Och får du in 30 så kan det vara närmare 1000, det vet man ju inte. Ja. I de andra loppen alltså. Det var dina vinnare där och ja. Så Aitos Kronos i Elitloppet. Ja, jag har chansar på den. Mm. Och 1 juni så ändras ju även restriktionerna kring publik och det påverkar Åbytravet. För senaste nytt, gå in och läs på vår hemsida åbytravet.se, så ser det ut som just nu i alla fall att vi kommer få ta emot publik den 3 juni som är nästa torsdag. Mm. Då vi kör trav, helt enkelt. Så in på åbytravet.se, där hittar ni mer information och hur ni ska gå tillväga för att köpa er biljett. Ha en jättetrevlig helg på er och njut av travsport. Det ska jag och Sören göra. Ni har lyssnat på Travkött avsnitt 154.